Sveriges folkmängd ökade praktiskt taget linjärt från 3,5 miljoner år 1950 till 7,0 miljoner år 1950. Ställ upp en linjär modell y är lika med kx och därmed m, där y miljoner är folkmängden, x år efter år 1850. Okej, okay. Så om vi låter att 1850 är x är 0. Och sen har vi 1950, x är 100. Då är det, har vi två punkter. Vi har 0 och 3,5. Och den andra är 7. Inte 7. 100 menade jag. 100 och 7,0. Så för att kunna räkna k på den så har vi 7,0, så tar vi med 3,5 genom 100. Så har vi 3,5, dividerar med 100. Vi flyttar kommatecken två gånger så har vi 0,035. Så om vi tänker på i Sveriges folkmängd då, x är lika med 3,5 är därmed 0,035x. Vilket värde ger modellen för Sveriges befolkning idag jämför med det faktiska värdet? Nu är vi väl strax över 10 miljoner, så det är inte så mycket skillnad mellan 1950 och nu. Det är bara 3 miljoner som har gått. Ja. Okej, okay, så har vi. Vi ska titta vad det är x då. Då har vi, om vi har 2021 nu. Nej, 22. Förlåt. Jag är fortfarande förra året. Subtrar jag med 1850 så får vi 2, 7, 9 där då. 172 år då. Så har vi i, nej s, inte i. Sveriges befolkning när det var efter 172 år så har vi 3,5 och därmed 0,035 multiplicerat med 172. Så tar vi den här nu då. Tre komma fem. Och därmed 0,035. Multiplicera med 172. Det är ju 9,52 ska det vara om den följer samma modell då, men nu är vi mer än 10, så det är inte riktigt personer då. Okej, okay. Rita en graf för den linjära modellen för åren 1950 till 2050. Så har vi 200 då. Okej, okay. Så jag ska titta här, meny. Då har vi 3,5. Därmed 0,035. X. Och vi ska ta bort den här. Draw. Ja, det går inte, så vi tittar på auto där. Och den är i alla fall visar lite bättre. Ja. Ja, där är det. Om vi tittar på zoom och sen tar vi out. Så det blir mindre.
som alltid ändå. Så, okej. En liten till. Jag tror det behöver vi till nästa uppgift där. Vad säger ni så? När var Sveriges folkmängden 5,0 miljoner? Vi får hoppas att vi hittar det. Okej. Okay. Så ska vi titta. Gesold. Okej. Okay. När vi vet redan vad är y? Det är ju 5 miljoner. Så vi ska räkna när x. Det är det 5. X är. Så vet vi att det är 42,8 år. Eller 43 år. Så är vi. Om vi läser den egentligen så är vi 3,5. Är där med 0,035. X är lika med 5. Så drar vi båda led med 3,5. Så har vi 0,035. X är lika med 1,5. Dividerar där vi med 0,035. Kom ihåg att vi fick 43 där. 0,035. Så att vi kan jämföra. X är lika med cirka 43 år. Så tittar vi till meny. Så går vi till här då. Så 1,5. Dividerar med 0,035. Så har vi också cirka 43 år. Okej. Då är det, vilket år är det då? Så har vi 1850. Där är med 43. Det blir 1893. Så det är cirka 1893.